Herre Jesus, vad spående blir när man sågar med sågen. Och hålla på och sopa och fixa med det, det känns inte som det roligaste. Vi får nog försöka komma på en annan lösning. Spånsug är väl lösningen. Och jag tittade runt lite på och funderade på om det kunde fungera med en sådan här. Den här modellen säljs på av många. Det är bara det, olika färger, olika etiketter på, men ofta samma spånsug. I den här lokalen som vi är här nu, där är det ju tänkt att det ska vara en träverkstad med lite hyvlar och bandsågar och sånt. Och då tänkte vi att den här kan passa här. Och så vill vi testa om den fungerar till bandsågverket också. Om den kan suga upp, är den tillräckligt bra för att suga spån från bandsågverket? Som sagt var, den finns i olika färger till olika prisklasser, men vi köpte den som heter Pela FM300S. Pela, det är väl verktygsbordens egna märke egentligen. Och det sitter en motor på 2,2 kW, en fläkt på, jag tror det är 30 cm någonting. Och här nere så är det tre stycken 100 mm inlopp. Så om man har en hyvel som behöver ha flera inlopp så kan man koppla slangar eller så direkt in där till olika ställen. Och sen så är det säckar för att fylla, man kan ha säckar här. Det kanske inte är optimalt när man ska såga med sågverk, för det blir så mycket spån. Det får bli den här lösningen. Man kan ju höja upp den kanske och ha större säckar och
lådor och så här. Egentligen så vill man ju ha ut till någon större uppsamlingskärl, ficka, någonting. Men vi vill inte göra hål i väggen här, för det här är ju bara temporärt. Här ska det vara träverkstad, med, alltså finsnickeri i så fall, om man tänker det. Men under tiden tills vi har byggt det såghus vi vill ha, så tänkte vi, då kan vi använda denna, så kan vi se om den är tillräckligt bra, om det överhuvudtaget är spånsug man ska ha eller så. Det gäller ju att känna in och lite så. Men vi behöver koppla in den till bandsågverket också. Det sätter vi igång med nu. Den här spånsugen drivs av trefas, 2,5 kilowatt är motorn på, som sitter här på baksidan då. Den är ju på hjul, så den går att flytta, vilket kan vara smidigt. Men det sitter en motor där. Sen funderar jag på att bygga på sådant sätt så att vi kan starta och stoppa den ifrån manöverpanelen med någon fjärrkontroll sagt i sak, eller ja, en strömbrytare därifrån istället. Men jag tänker mig att den ska stå här någonstans.
så finns det möjlighet också sedan att koppla in när vi har vår J-såg eller bandsåg eller hyvlen här eller så. Så kan vi koppla slangar till den där också. Och samtidigt så står den inte så mycket i vägen som vi ställer den här någonstans. Så kanske man kan få in... Det får inte bli för svårt att byta med säcken där heller. Och här har vi så att vi kan gå ut i nästa avgränsande rum där. Och så ska vi komma på, eller fixa och sätta fast den ordentligt här också. Alla de här kopplingarna i det här rörsystemet, de har gummipackningar för att det inte ska läcka luft. Här sitter det två 45-graders böjar. Och att det är 45-graders böjar istället för 90, tanken är att det inte ska bli för skarp kurva då. Som gör att det blir strömmar och att flis och spån och sånt ska snabbt och lätt kunna komma förbi krökarna. Därför valde vi också att göra en 45-graders vinkel här ute vid röret här. Och så bort dit istället för att lägga liksom fram och så en 90-graders. Bara för att få så mycket raka vinklar som möjligt. Sedan så är det så att när såghuvudet är kört till manöverpanelsidan, då sträcker slangen ut sig så att spånet lätt ska kunna sugas upp här. Här i taket så skruvade vi upp en skjutportsskena egentligen. Jag har inte satt några stopp i ändarna här. Det borde vara stopp så att inte själva det här löphjulet här kan hoppa ur. Men där sitter ett löphjul som håller slangen. Så att när huvudet kommer mot manöverpanelen så blir det en rak vinkel och den släpar inte i golvet någonstans slangen heller. Slangen letade vi upp på Amazon. En 10 meters slang som vi beställde därifrån. Jag kan lägga en länk till var vi köpte slangen. Så om du köper slangen där så är det en affiliate-länk så att vi får en liten slant om du väljer att köpa samma. Där uppe så har jag satt en 100 muff som jag har satt slangen så att det går att ta loss slangen där också. Lättast möjliga temporära lösning för att det ska fungera bra här. Här på själva infästningen på sågen så valde vi att sätta skruv. Fästa med tre skruvar runt. Här under så sitter det som en tätningslist, fönsterlist eller en P-list som tätar så att det inte ska tjudra luft här jämte. Denna biten, det är en rörskarv i 125. En 45-graders vinkel. Vi ville inte ha 90 grader här heller utan få en mjuk böj. Och så en övergång från 125 till 100 och sen så har vi satt fast slangen där direkt. Skulle varit lite längre bak idag. Se om det här går. Den går emot stödbenet där borta. Vi märker vad som händer. Det finns risk att den skakar ner den biten där borta.
Vi gör så här istället. Oj. Det är fel. Men det är den kanten på stockhyllan som tar emot nu. Så de behöver vara högre om man ska komma förbi så. Det här går ju inte att klaga på. Titta, det är inte mycket kvar. Det är klart att det blir ju lite sådana här bitar där man skrapar ner och rengör och så. Det blir ju liksom sågspån runt. Men jämför detta med den bilden som vi hade här i början så är det ju helt fantastiskt. Det fungerar ju där. Att det är tomt här, det beror på att jag använder
själva slangen. Innan jag kopplade in det så körde jag den som en dammsugare här och så sög jag upp det som var på golvet. Och det går ju kanske att använda det på det sättet också. Så allra helst så skulle man vilja ha haft en smidig snabbkoppling där så man kan liksom använda det för att suga upp det som hamnar runt här i runt sågen lite grann så och suga upp det. Och jag hade en tanke från början att man bara kan, nu är den inte fastskruvad här. På flera ställen så har vi skruvat fast de här vinklarna och så, men denna vinkeln här, den går att ta loss. Och jag gjorde så när jag skulle städa här på golvet jämte, att jag släppte ner den på golvet och så bara sopade jag fram allting till det och så sög den in det i säcken. Så det är därför det var så mycket i säcken innan, det är för att jag har provat efterhand att det fungerar det här. Ja, jag gillar det. Det är en temporär lösning. Allting är inte perfekt. Men vi kommer ju att vara kvar här ett tag. För vi vill lära oss sågen, känna in sågen, tänka lite hur det blir runt omkring och ta det lugnt när vi bygger det nya såghuset. Men gamla Bettan fungerar ju jättebra. Det fungerar med den här spånsugen. Det kommer att gå snabbare att städa för oss. Och sen så är ju inte allting optimalt det här med säckarna och så. Men vi hinner att ändra oss och känna in det också. Gillar du sådana här videos så sätt en tumme upp. Prenumerera så missar du inte våra andra filmer som kommer på kanalen. Och vill du se sågverksvideos så ta och titta på några av de här. Och under tiden du gör det och i väntan på nästa film så säger jag hej hej från Sundhult.